Lektion 1. Hotellbekvämligheter. Ja, vi har ett gym på 3:e våningen. Perfekt. Jag ska kolla upp det när jag får tillfälle. Det låter bra. Att ha tillgång till ett gym när du reser är en sådan bonus. Jag håller med. Det gör det lättare att upprätthålla en träningsrutin även när du är borta från hemmet. Definitivt. Dessutom är det ett trevligt sätt att lindra stress efter en lång dag med möten. Exakt. Ett bra träningspass kan verkligen ladda upp dina energinivåer. Jag älskar det. Finns det några andra faciliteter du ser fram emot att använda? Jag är också exalterad över poolen. Simning är ett av mina favoritsätt att koppla av. Det låter underbart. Det är ett så uppfriskande sätt att varva ner efter en hektisk dag. Ja. Jag kan inte vänta med att ta ett dopp och njuta av lite fritid. Lektion 2. Vädergrunderna. På tanken att luft har vikt och trycker ner på föremål mäter en barometer detta lufttryck. Det är ett fascinerande koncept. Det är otroligt hur något vi inte kan se har en så stor inverkan. Absolut. Att förstå lufttrycket hjälper oss att förutsäga väderförändringar effektivt. Ja. Det är intressant hur barometrar har använts i århundraden för att förutsäga stormar och fint väder. Rätt. Det är ett enkelt men avgörande verktyg för både seglare och flygare. Jag älskar hur vetenskapen kan förklara så många fenomen vi möter dagligen. Exakt. Det förbättrar vår förståelse av världen omkring oss. Och det uppmuntrar nyfikenhet om hur saker fungerar, vilket är så viktigt. Ja. Vetenskap handlar om att ställa frågor och söka svar. Lektion 3. Kraften i skratt. Du vet, jag kunde inte sluta skratta åt det där skämtet du berättade tidigare. Det var bara för roligt. Skratt är verkligen viktigt, eller hur? Det för samman människor och lättar upp stämningen. Absolut. Det kan förvandla en tråkig dag till något minnesvärt och glädjefullt. Och det är fascinerande hur skratt till om vi kan lindra stress och få oss att må bättre. Exakt. Ibland tror jag att skratt är den bästa medicinen vi har. Det är det verkligen. Bara att höra någon skratta kan lyfta ditt humör direkt. Jag kommer ofta på mig själv med att skratta även åt de dummaste sakerna, och det känns bara så bra. Jag håller helt med. Det finns inget riktigt som att dela ett gott skratt med vänner. Nåväl, här kommer mer skratt i våra liv. Lektion 4. Den mystiske konstnären. Vet du vem konstnären är bakom den fantastiska målningen vi såg på galleriet? Jag är inte helt säker, men jag tror att det kan vara någon känd, kanske från den moderna eran. Det är vettigt. Stilen har verkligen den där samtida känslan. Ja, och färgerna var så levande och fångade livets essens på ett vackert sätt. Jag skulle älska att lära mig mer om teknikerna som används i det stycket. Det är spännande. Definitivt. Konst har ett sätt att uttrycka känslor som ord ibland inte kan förmedla.
Jag tycker att varje penseldrag berättar en historia och uppmanar oss att tolka den på vårt eget sätt. Exakt. Det är som ett samtal mellan konstnären och betraktaren. Jag undrar hur många som har stått framför den där tavlan, vilsna i tankarna. Lektion 5. Juryns roll. Jag minns att Henry sa att brottmål bör avgöras utifrån åsikter från 12 ärliga individer. Det är ett intressant perspektiv, särskilt med tanke på hur viktigt det är att ha rättvis bedömning. Exakt. Rösterna från dem som förstår brottet och dess konsekvenser är avgörande i sådana fall. Det är fascinerande hur jurysystemet är utformat för att spegla samhällets samvete. Ja, och att ha olika åsikter kan leda till en mer balanserad bedömning. Det är tröstande att veta att rättvisa innebär att olika synpunkter möts. Jag håller med. Det är en påminnelse om vikten av rättvisa och integritet i vårt rättssystem. Och det lyfter också fram det ansvar som följer med att vara jurymedlem. Absolut. Varje jurymedlem har makten att påverka någons liv avsevärt. Lektion 6. Håll dig frisk. Du vet, att hålla sig hydrerad och undvika alkohol hjälper också när det kommer till att känna sig energisk. Jag brukar känna mig trött när jag kommer till jobbet om jag inte får tillräckligt med vatten den dagen. Det är så lätt att glömma vätskebalansen, speciellt när vi är upptagna. Ja, och det är fantastiskt hur stor skillnad det kan göra i vårt allmänna välbefinnande. Jag har märkt att när jag dricker mer vatten förbättras mitt fokus och energinivåer. Det är sant. Ibland förbiser vi enkla vanor som kan förbättra vår hälsa. Allt handlar om att hitta den balansen, eller hur? Definitivt. Dessutom är det ett bra sätt att undvika dessa eftermiddagsnedgångar. Så här gör du hälsosammare val varje dag. Lektion 7. Tiderna och illustrationer. Visste du att The Times var en av de första tidningarna som inkluderade illustrationer? Det är fascinerande. Det måste ha förändrat hur folk konsumerade nyheter då. Absolut. Den första tidningen som använde illustrationer banade väg för modern journalistik. Det är otroligt hur visuella element kan förbättra berättandet och förståelsen. Ja, det tillåter läsare att engagera sig i innehållet på en djupare nivå. Jag undrar hur läsarna reagerade på de illustrationerna vid den tiden. De tyckte nog att det var mycket mer tilltalande än bara vanlig text. Det är fantastiskt hur innovation inom media fortsätter att utvecklas även idag. Verkligen. Allt handlar om att göra information mer tillgänglig och engagerande. Lektion 8. Möte på teatern. Vad sägs om att vi träffas på teatern klockan 19 för den nya föreställningen? Perfekt. Jag kan inte vänta med att se den. Recensionerna har varit fantastiska. Och glöm inte att ta med dina biljetter. Vi vill inte missa. Absolut. Jag ska se till att ha dem redo. Och vi kanske kan ta en bit mat efteråt. Det låter som en bra idé. Det ska bli trevligt att diskutera showen.
Jag älskar att vi kan dela våra tankar och åsikter om föreställningar. Ja, det gör upplevelsen ännu roligare när du kan prata om det. Här är en underhållande kväll fylld av skratt och härliga samtal. Lektion 9. Att odla inre frid. Ja, jag har läst om det. Boken handlar egentligen om att odla inre frid, eller hur? Exakt. Det betonar vikten av mindfulness i vårt dagliga liv. Jag tycker att det är fascinerande, särskilt i dagens snabba värld. Det är så lätt att fastna i stress och glömma att ta en stund för oss själva. Ja, att utöva mindfulness kan hjälpa till att grunda oss och förbättra vårt övergripande välbefinnande. Jag håller med. Att bara ta några djupa andetag kan göra stor skillnad. Det är ett enkelt men kraftfullt verktyg som många förbiser. Absolut. Att hitta inre frid kan leda till ett mer tillfredsställande liv. Här gäller att omfamna mindfulness och hitta glädje i de små sakerna. Lektion 10. Hantera deadlines. Men det är så svårt när det finns så många deadlines att hålla. Tycker du inte? Jag förstår helt. Det kan vara överväldigande ibland. Ja, och trycket kan verkligen påverka vår produktivitet och vårt välmående. Jag tycker att det är utmanande att hålla fokus när jag jonglerar med flera uppgifter. Exakt. Det är viktigt att prioritera och hantera vår tid effektivt. Jag gör ofta listor för att hålla koll på vad som måste göras först. Det är en bra strategi. Det hjälper till att visualisera allt vi behöver åstadkomma. Ja, och det ger en känsla av tillfredsställelse när vi bockar av. Här är det viktigt att hitta balans även under de mest hektiska tiderna. Lektion 11. Pendlingsverkligheten. Det beror på trafiken, men det handlar om en 15 minuters resa under lågtrafik. Det är inte så illa. Jag uppskattar hur smidigt pendlingen kan vara vid dessa tillfällen. Ja. Det är otroligt hur stor skillnad tiden på dygnet kan göra när det gäller restider. Helt klart. Jag försöker alltid planera mina resor under lugnare timmar för att undvika stressen med tung trafik. Det är smart. Det hjälper verkligen till att göra resan trevligare. Jag håller med. Dessutom ger det dig lite mer tid att koppla av och njuta av åkturen. Exakt. Att lyssna på musik eller en podcast kan förvandla en annars vardaglig pendling till något roligt. Ja. Allt handlar om att göra det bästa av den tid vi har, eller hur? Absolut. Lite planering kan räcka långt för att förbättra våra dagliga rutiner. Lektion 12. Telefonetikett. Telefonetikett är så viktigt, men vissa känner sig fria att vara oförskämda. Jag vet vad du menar. Det är förvånande hur man kan gå vilse över telefon. Exakt. Det är viktigt att behandla personen i telefonen med respekt och vänlighet. Ja, ett enkelt snälla eller tack kan göra stor skillnad i en konversation. Jag anser att kommunikation alltid ska vara respektfull, oavsett medium.
Absolut. Det speglar vår karaktär och värderingar. Dessutom kan en positiv ton leda till mer produktiva interaktioner. Jag kunde inte hålla med mer. God kommunikation är nyckeln i alla aspekter av livet. Här är till för att öva bättre etikett i våra dagliga samtal. Lektion 13. Hantera svåra klienter. Det är avgörande att hålla det kortfattat och professionellt när du har att göra med utmanande kunder. Tycker du inte? Absolut. Tydlighet är nyckeln, särskilt när känslorna är höga. Jag tycker att lyssna aktivt hjälper. Det visar kunden att deras oro värderas. Ja, och att ta itu med deras problem omedelbart kan verkligen lindra alla spänningar. En annan effektiv strategi är att förbli lugn och övertygad, oavsett hur klienten reagerar. Exakt. Att hålla sig jämn hjälper till att styra samtalet i en positiv riktning. Jag tror också att uppföljning efter det första samtalet kan stärka tillit och tillfredsställelse. Det är en bra poäng. Det visar engagemang för att lösa sina problem. Här är att bemästra konsten att hantera svåra kunder med nåd. Lektion 14. Att välja rätt racket. Jag ska ha det i åtanke. Jag vill ha ett pålitligt racket som håller länge, speciellt för mina matcher. Det är ett smart beslut. Att investera i kvalitetsutrustning kan göra en enorm skillnad i prestanda. Exakt. Jag har sett spelare kämpa med billiga raketer som bara inte håller. Ja, och det är frustrerande när du inte kan lita på din utrustning under en viktig match. Jag föredrar något som balanserar vikt och hållbarhet. Det påverkar verkligen min sving. Det är sant. Att hitta rätt greppstorlek är också avgörande för komfort och kontroll. Jag tror att jag ska besöka en specialbutik för att få lite råd innan jag köper. Det låter som en bra plan. Expertutlåtanden kan leda dig till de bästa valen. Här är för att hitta den perfekta raketen som kommer att förbättra mitt spel. Lektion 15. Vägbeskrivning till arenan. Det är cirka 10 minuters gångavstånd härifrån. Jag hoppas att det är lätt att hitta. Är det på vänster eller höger sida när vi kommer till huvudvägen? Jag tror att det är till vänster. Vi behöver bara hålla utkik efter den stora skylten. Det är till hjälp. Jag uppskattar alltid tydliga anvisningar, särskilt på nya platser. Ja, att gå vilse kan vara så besvärligt när du har bråttom. Exakt. Jag gillar att ha en bra känsla för riktning innan jag ger mig av. Jag tror att vi kommer att klara oss så länge vi håller ihop och är uppmärksamma. Absolut. Dessutom kan en bra kartapp hjälpa oss att hålla rätt spår. Här är en smidig resa till vår destination. Lektion 16. Tips för konsekvens. Det är imponerande. Några tips på hur jag kan hålla mig konsekvent med min träning. Absolut. Nyckeln är att skapa en rutin som passar in i din livsstil. Ja, jag tror att realistiska mål kan hjälpa mig att hålla mig motiverad. Exakt. Det är viktigt att lyssna på din kropp och anpassa din träning efter det.
Jag kämpar ofta med överträning. Att hitta den balansen är avgörande. Det är sant. Återhämtningsdagar är lika viktiga som själva träningspassen. Att ha en träningskompis kan också göra det lättare att hålla ett schema. Definitivt. Det lägger till ansvar och gör processen roligare. Här är för att hålla fast vid våra träningsresor. Lektion 17. Omfamna äventyr. Inte än, men jag är alltid redo för ett äventyr. Hur är det med dig? Jag älskar att utforska nya platser. Några planer på en resa snart. Jag har funderat på att vandra i bergen. Landskapet skulle vara hisnande. Det låter fantastiskt. Frisk luft och vackra vyer är alltid en bra kombination. Ja, och det är ett fantastiskt sätt att koppla av från daglig stress. Jag håller med. Naturen har ett sätt att föryngra sinne och själ. Har du några favoritvandringsställen du kan rekommendera? Absolut. Det finns en stig inte långt härifrån som erbjuder fantastiska vyer. Nu ska vi planera vårt nästa äventyr tillsammans. Lektion 18. Justera komforten. Jag har märkt att det känns lite kallt här inne. Kan du höja temperaturen lite? Visst, jag kan justera det. Komfort är nyckeln, särskilt när vi försöker koppla av. Tack. Jag föredrar alltid en mysig atmosfär, speciellt när vi har ett trevligt samtal. Jag håller helt med. En bekväm miljö gör stor skillnad för att njuta av vår tid tillsammans. Jag skulle uppskatta om du ökar den lite mer. Jag vill känna mig helt tillfreds. Inga problem alls. Jag ska se till att det är precis rätt för oss båda. Perfekt. Jag tror att det verkligen kommer att sätta stämningen för vår chatt. Precis. Att känna sig mysig kan inspirera till djupare samtal. Tror du inte? Ja, det skapar en varm miljö där vi kan öppna upp utan distraktioner. Lektion 19. Packning för äventyr. När vi gör oss redo för vår resa, låt oss komma ihåg att packa det nödvändigaste som solskyddsmedel, en hatt och lätta kläder för det varma vädret. Bra idé. Att skydda oss mot solen är avgörande, speciellt när vi är mycket utomhus. Exakt. Jag vill inte sluta med en solbränna som förstör våra äventyr. Inte jag heller. En bredbrättad hatt kan vara snygg och funktionell på samma gång. Och lätta kläder håller oss svala och bekväma hela dagen. Det låter som att vi är på samma sida om vad vi ska ta med. Planering framåt är alltid fördelaktigt. Ja, det hjälper till att undvika stress i sista minuten innan vi ger oss ut på en rolig dag. Dessutom, att ha allt organiserat gör packningsprocessen mycket smidigare. Jag håller med. Det är alltid tillfredsställande att bocka av varor på vår packlista. Lektion 20. Omfamna minimalism. Jag har funderat på idén om ett statement för min garderob. Vad tycker du? Jag gillar den idén. Ett djärvt uttalande kan verkligen förbättra en outfit och visa upp personlighet. Definitivt. Men jag är också fascinerad av minimalistisk design. De har en viss elegans över sig. Minimalism kan vara uppfriskande och tidlös,
vilket gör att du kan uttrycka dig utan att överväldiga utseendet. Exakt. En enkel design kan ibland tala högre än något flashigt. Allt handlar om att hitta det som resonerar med dig personligen, eller hur? Ja, och det är fascinerande hur olika stilar kan framkalla olika känslor. Helt klart. Ett uttalande kan dra till sig uppmärksamhet, medan minimalism ger en känsla av lugn. Jag tycker att det är viktigt att ha en balans mellan båda i våra garderober. Lektion 21. Marketing Insight. Låt oss diskutera målmarknaden för vårt nya projekt. Det är avgörande att förstå vem vi försöker nå. Absolut. Att identifiera vår publik hjälper oss att skräddarsy vårt tillvägagångssätt effektivt. Jag undrar vilka kanaler de använder för att marknadsföra liknande produkter, som skulle kunna ge oss värdefulla insikter. Rätt. Sociala medieplattformar kan vara otroligt kraftfulla för att nå yngre demografi. Ja, och e-postmarknadsföring kan vara effektivare för äldre målgrupper som föredrar direktkommunikation. Det handlar om att veta vad våra potentiella kunder spenderar sin tid och hur de interagerar med varumärken. Exakt. Vi kan anpassa våra strategier utifrån de plattformar som resonerar med dem. Dessutom kan förståelse av deras beteende vägleda vårt innehållsskapande och meddelanden. Det är fascinerande hur mycket data som är tillgänglig för att hjälpa oss att fatta välgrundade beslut. Lektion 22. Hårt arbete observerat. Häromdagen såg jag en liten man med tjocka förhårdnader på båda händerna arbeta outtröttligt och lägga på 15 eller 16 timmar om dagen. Det låter som en otrolig uppvisning av hängivenhet och motståndskraft. Det slog mig verkligen hur hårt vissa människor arbetar bara för att försörja sig. Ja, det är en påminnelse om de uppoffringar som många gör för att uppnå sina mål. Jag kunde inte låta bli att beundra hans beslutsamhet. Det är inspirerande att se ett sådant engagemang. Absolut. Det får dig att uppskatta insatsen bakom kulisserna som ofta går obemärkt förbi. Exakt. Varje prestation har en historia om hårt arbete och uthållighet bakom sig. Och det är viktigt att känna igen och respektera dessa berättelser när de formar våra samhällen. Ja, och att dela dessa erfarenheter kan motivera andra att sträva efter sina egna drömmar. Lektion 23. Tidshantering. Råkar du veta vilken tid snabbköpet stänger? Ja, det stänger klockan 20.00, så vi borde ha gott om tid att komma dit. Det är bra att veta. Vi kan ta vår tid och inte stressa igenom vår shopping. Exakt. Det är skönt att ha lite andrum när man gör våra val. Dessutom ger det oss en chans att utforska olika gångar och upptäcka nya produkter. Ja, shopping kan vara ett roligt äventyr om vi tar det långsamt och njuter av upplevelsen. Jag gillar tanken på att surfa istället för att bara ta tag i det som finns på vår lista snabbt. Absolut. Ibland hittar vi oväntade pärlor när vi inte har bråttom. Och det gör att hela upplevelsen känns roligare och mindre som en syssla. Lektion 24. Sträva efter fred. I dagens värld känns strävan efter varaktig fred mellan oss själva och med alla nationer mer avgörande än någonsin. Jag håller helt med.
Det är viktigt att främja förståelse och medkänsla i våra interaktioner. Ja, och figurer som Winston Churchill påminner oss om vikten av diplomati och dialog. Absolut. Hans betoning på enhet och samarbete är en läxa som vi alla borde ta till oss. Det är inspirerande att tänka på hur vi kan bidra till en fredlig samexistens i våra samhällen. Ja, varje liten handling räknas, oavsett om det är att främja vänlighet eller stå upp mot orättvisor. Exakt. Vi har alla en roll att spela för att bygga en mer harmonisk värld. Och det börjar med att förstå olika perspektiv och hitta en gemensam grund. Det är en resa, men varje steg vi tar för oss närmare en ljusare framtid. Lektion 25. Ta itu med säkerhetsproblem. Har du hört talas om de mycket osäkra byggnaderna i vårt område? Ja, det är alarmerande hur vissa strukturer fortfarande står kvar trots att de är i så dåligt skick. Det väcker allvarliga farhågor om säkerheten och behovet av ordentliga bestämmelser. Absolut. En kickback liknar en muta, förutom att tjänstemannen får en del av betalningen i utbyte mot att han ignorerar säkerhetsprotokoll. Det är frustrerande att tro att girighet kan äventyra så många människors välbefinnande. Ja, och det understryker vikten av ansvarighet i våra system. Vi måste förespråka starkare säkerhetsstandarder för att skydda våra samhällen. Definitivt. Alla förtjänar att känna sig trygga i sina hem och miljöer. Det är avgörande för oss att öka medvetenheten om dessa frågor och driva på för förändring. Lektion 26. Campus Essentials. Jag hörde att det finns en bokhandel där eleverna kan köpa sina läroböcker. Har du varit där än? Ja, det är ett bra ställe. De har ett brett utbud och det är superbekvämt för studenter. Det är bra att veta. Det sparar tid och energi när du kan hitta allt på ett ställe. Exakt. Dessutom är det trevligt att stödja lokala företag som tillgodoser våra utbildningsbehov. Jag håller med. Det är avgörande att ha resurser lätt tillgängliga, särskilt under hektiska terminer. Och på tal om resurser, jag har hört att det finns en fysisk utbildningsbyggnad på campus också. Ja, det är fantastiskt. Att ha tillgång till gym är viktigt för att upprätthålla en balanserad livsstil. Absolut. Det uppmuntrar eleverna att hålla sig aktiva och ta hand om sin hälsa. Dessutom kan deltagande i fysiska aktiviteter vara ett bra sätt att lindra stress. Lektion 27. Sporting Goods Adventure. Jag brukar gå till en lokal sportbutik som har ett brett utbud av utrustning för olika aktiviteter. Det låter bra. Vilka typer av sportutrustning erbjuder det? De har allt från löparskor till yogamattor och till och med cyklar för dig som älskar att cykla. Det täcker mycket mark. Det är alltid trevligt att ha alternativ när du ska välja redskap. Exakt. Jag hittar ofta unika föremål där som jag inte skulle se i större butikskedjor. Det är ett stort plus. Att stödja lokala företag samtidigt som man hittar kvalitetsprodukter är en win-win.
Ja, och personalen är vanligtvis ganska kunnig, vilket hjälper när jag söker råd. Jag uppskattar när anställda brinner för det de säljer. Det gör shoppingupplevelsen mycket bättre. Absolut. Dessutom har de ofta reor och kampanjer som gör det ännu mer lockande att handla där. Lektion 28. Hälsoproblem. Jag har märkt att vissa människor fortfarande röker i sina hus och deras barn andas in röken. Det är verkligen oroande, eller hur? Barn ska inte behöva drabbas av konsekvenserna av vuxnas val. Jag håller helt med. Effekterna av passiv rökning kan vara skadliga för deras hälsa. Ja, och det är så viktigt för föräldrar att vara medvetna om miljön de skapar för sina barn. Det får dig verkligen att tänka på det ansvar vi har för att skydda den yngre generationen. Absolut. Utbildning och medvetenhet kan spela en viktig roll för att förändra dessa vanor. Jag tror att skapa rökfria zoner kan hjälpa till att lösa detta problem effektivt. Det är en bra idé. Att främja en hälsosammare livsstil kan leda till en bättre framtid för alla. Ja, och att uppmuntra öppna samtal om dessa ämnen kan hjälpa till att byta perspektiv. Lektion 29. Förfrågan om hotelltjänster. Ursäkta mig, kan du berätta om hotellet har tvättservice? Det är en bra fråga. Det är alltid bekvämt att ha tvättservice när du reser. Ja, speciellt om du är på en längre resa och behöver fräscha upp din garderob. Exakt. Att ha det alternativet kan spara tid och göra packningen mycket enklare. Jag håller helt med. Det skulle tillåta oss att packa lättare och undvika överpackning. Och det är skönt att veta att du kan ha rena kläder utan att behöva leta efter en tvättomat. Rätt. Dessutom ger det dig mer tid att njuta av din semester istället för att oroa dig för sysslor. Det är det fina med hotellbekvämligheter. De kan förbättra den totala upplevelsen. Om de har tvättservice kommer det definitivt att göra vår vistelse mycket trevligare. Lektion 30. Kontraktsgranskning. Kan vi gå igenom villkoren i kontraktet en gång till? Säker. Vilka specifika villkor skulle du vilja granska i detalj? Jag vill förtydliga betalningsplanen. Det är viktigt för mig att förstå tidslinjen. Absolut. Betalningsvillkoren är avgörande, särskilt för budgetändamål. Exakt. Att veta när betalningar ska göras hjälper mig att planera min ekonomi bättre. Och det är också viktigt att bekräfta eventuella påföljder för sena betalningar för att undvika överraskningar. Ja, jag föredrar att ha allt klart så att det inte blir några missförstånd senare. Det är ett smart tillvägagångssätt. Tydlig kommunikation kan förhindra potentiella problem längre fram. Jag håller med. Att vara noggrann nu kommer att spara oss tid och ansträngning i framtiden.